Hej! Idag ska vi prata om upprätthållande, uppföljning och ett tidigt stödjande av arbetsförmågan. Vad är det fråga om? Varför gör vi det här och hur? Jag heter Päivi Rauramo och jag jobbar som ledande sakkunnig i Arbetsskyddscentralen. Upprätthållande, uppföljning och ett tidigt stödjande av arbetsförmågan på arbetsplatsen avses sådan praxis som arbetsplatsen och företagshälsovården tillsammans skriftligen kommit överens om och som baserar sig på arbetsplatsens behov. Med hjälp av praxisen ser man till att arbetstagarnas arbetsförmåga främjas och förebyggs under hela yrkeskarriären. Arbetsförmågan kan stödas på flera nivåer. På arbetsplatserna är stödet för arbetsförmågan kopplat till den dagliga ledningen samt till planeringen och prognostiseringen av verksamheten på basis av gemensamt överenskommelsepraxis. Beskrivningen av praxis innehåller utarbetande och behandling av praxis i samarbete, identifiering av behovet och givande av tidigt stöd, innehåll och användning av åtgärderna. Blanketter som används som hjälpmedel på arbetsplatsen, kartläggningslistor, promemorior för att föra arbetsförmågan på tal och för företagshälsovårdsförhandlingar. System för hantering av sjukfrånvaro, anmälningspraxis, lämnande av uppgifter till företagshälsovården, sammandrag och behandling av dem och stöd för återgång till arbetet. Och sedan genomförande av uppföljningen av arbetsförmågan, rapportering, analys och genomförandet av effekten. Att sköta om sin hälsa och arbetsförmåga utgör grunden av den personliga hälsan och välbefinnandet. Arbetsförmågan och utförandet av arbetet varierar under en lång yrkeskarriär. Det är naturligt. Orsaker som försämrar arbetsförmågan kan vara sjukdomar, långvarig och skadlig psykisk eller fysisk belastning i arbetet samt levnadsvaror och livssituationen som är förknippade med privata livet. Individens arbetsförmåga kan stödas på många sätt på arbetsplatsen. När arbetsförmågan har försämrats kan tillfälliga eller permanenta arrangemang och ändringar göras vid behov och i den mån det är möjligt. Arbetsförmågan kan stödas alltså på flera nivåer. Först främjanden av arbetsförmågan och undvikningen av problemen som gäller hela personalen på arbetsplatsen. Andra nivån är tidigt stöd som gäller särskilt dem som har symptom eller är redan insjukna. Och tredje nivån är stöd i återgång i arbetet. Och det gäller dem som återhämtar sig till arbete efter en längre period av frånvaro och innehåller praxis hur man håller kontakt under frånvaro. Och här får ni se den huvudsakliga skeden för tidigt stöd. Områden som gäller främjande av arbetsförmågan är individens hälsa och funktionsförmåga, arbetsmiljön, arbetsgemenskapen, kompetensen och ledarskapet. Och orsaker till nedsatt arbetsförmåga kan vara fysiska eller psykiska sjukdomar, skadlig belastning i arbetet, problem med kompetensen och behärskande av arbetet, saker som hänger ihop med åldrande, rusmedelsproblem och en belastande livssituation. Och sedan metoder för att främja arbetsförmågan och för individuellt stöd. Utveckling av tryggt och hälsosamt arbete och arbetsmiljö,
främjande av sunda levnadsvaror, förbättring av ergonomin och anskaffning av hjälpmedel, utvecklingssamtal, modell för ersättande arbete som överkommits i samarbete på arbetsplatsen, ändring av arbetet eller tidbundna eller permanenta arbets- och arbetstidsarrangemang och flexibilitet. Om organisering av arbetet, arbetsrotation, arbetshandledning, utbildning, coaching, inskolning, individuella stödtjänster inom företagshälsovården, karriärcoaching, arbete med samordnande för arbetsförmågan, möjlighet till partiell sjukdagpenning, rehabilitering, arbetsprövning, rehabiliteringsundersökning. Och sedan yrkesvals- och karriärplanering, yrkesinriktad rehabilitering, rehabiliteringsstöd, omskolning och delpensionslösningar. Sedan olika samarbetsinstansernas uppgifter. Det är viktigt att i modellen för tidigt stöd beskriva olika samarbetsinstansernas uppgifter och ansvar för att verksamheten ska bli systematisk, långsiktig och resultatrik. En på förhand planerad uppgiftsdefinition och ansvarsfördelning garanterar man en smidig verksamhet och hjälper till att snabbt lösa situationer. Chefens uppgifter är att följa systematiskt risker kring hälsa och arbetsförmåga samt personalens arbetsförmåga och frånvaro. Chefen också hänvisar arbetstagaren till företagshälsovården om arbetstagaren har ett hälsoproblem. För samtal om tidigt stöd med personen. Och vid samtal om tidigt stöd finns det ingen orsak att utan arbetstagarens samtycke diskutera hälsoskäl som begränsar arbetsförmågan. Vi tar också utredningsåtgärder och korrigerande åtgärder om det av samtalet och tidigt stöd framgår att arbetsprestationen störs till exempel av kompetensbrist eller frågor som gäller stämningen på arbetsplatsen. Chefen dokumenterar vid behov de saker som man tillsammans kommit överens om vid samtalet, till exempel på en blankett som planerats för det här ändamålet. Hälsouppgifter och andra känsliga uppgifter ska inte dokumenteras. Chefen gör behövliga ändringar i arbetsförhållandena eller i arbetets innehåll tillsammans med arbetstagare. Och samarbetar med arbetarskyddsfullmäktigen och arbetarskyddschefen när det är behov. Sedan personalförvaltningens uppgifter. Följer personalens frånvaro. Samarbetar med cheferna, arbetsskyddet, företagshälsovården och externa samarbetspartner. Deltar vid behov i företagshälsovårdsförhandlingar. Planerar och utvecklar frågor som gäller främjande av arbetshälsan. Koordinerar genomförandet av en eventuell omplacering tillsammans med cheferna. Leder och koordinerar kontakten med eventuella externa instanser. Och samarbetar med arbetarskyddsfullmäktigen och arbetarskyddschefen. Säkerställer att arbetsplatsens verksamhetsmodell beaktar arbetstagarens möjlighet att be arbetarskyddsfullmäktigen eller någon annan stödperson delta i samtalet. Företagshälsovårdens uppgifter. Följer sjukfrånvaro och personens arbetsförmåga och eventuella hälsorelaterade begränsningar. Ordnar vid behov företagshälsovårds
förhandlingen antingen på basis av mottagningsbesök eller på initiativ av arbetsplatsen. Säkerställer om arbetstagaren behöver ha arbetarskyddsfullmäktigen eller någon annan stödperson med i förhandlingarna och ser till att också denna inbjuds. Gör en bedömning av behovet av vård och eller rehabilitering, inleder den och ordnar uppföljning. Gör på överenskommelse en bedömning av arbetsförmågan i förhållande till uppgiften och ger ett skriftligt utlåtande. Samarbetar kontinuerligt med arbetstagaren och chefen och ger experthjälp vid förändringar i arbetet. Samarbetar med arbetarskyddsfullmäktigen och arbetarskyddschefen. Ser vid utdragen sjukfrånvaro till att ordna förhandlingar som sjukförsäkringslagen förutsätter och sköter det utlåtande som behövs. Företagshälsovårdens verksamhet är alltid konfidentiell och företagshälsovården är bunden av tystnadsplikt om sjukdomsuppgifter. Och sedan arbetarskyddspersonalens uppgifter. De deltar i bedömningen av riskerna på arbetsplatsen, i arbetsplatsutredningar, i att genomföra personalenkäter och i uppföljningen av sjukfrånvaro. Arbetarskyddskommissionen eller motsvarande planerar, utvecklar och bedömer företagshälsovårdens verksamhet. Och lägger fram förslag för att utveckla företagshälsovården och för att bygga upp gemensamma verksamhetssätt och verksamhetsmodeller. Och till sist, arbetarskyddsfullmäktigen kan stödja arbetstagaren vid företagshälsovårdsförhandlingen. Om du är intresserad att läsa och lära mera, det finns den här handboken på vår hemsida som heter Upprätthållande uppföljning och ett tidigt stödjande av arbetsförmågan. Syftet med den här handboken är att hjälpa arbetsplatser att skapa och ta i bruk en verksamhetsmodell för tidigt stöd för arbetsförmåga. Målet är att en eventuell försämring av arbetsförmågan upptäcks och att stödåtgärden planeras så tidigt som möjligt. Tack så mycket.